Ja, det här är mitt varuhus. Det är så. Är det här? Jag ska göra en Let's Play-serie om det här med ny sparfil. Men det gör jag efter att jag tröttnat på den här sparfilen. Jag har två livsmedelsaffärer, en liquor store och en drug store och en leksaksaffär. Så ett apotek har jag. Se om någon vill ha ett till apotek som är jättesteriliserat. Women Choose, fast food restaurant ska byggas, någon matrestaurant ska byggas. Det har de velat haft länge. Och klädesaffär.
stiger vi ut.
han är snart klar. Den slår han snart mot sig strål. Öppna en bokstav.
store och clothing store ska vi bygga upp. Så när en kategoriaffär så måste de ha större. En specialitetsaffär. Då. Thank you.